Fiberanslutningsbolaget Incoax har släppt sin bokslutskommuniké för 2024 och för att ge oss lite information om aktiviteter och resultat så har vi VD Jörgen Ekengren i studion. Mycket välkommen Jörgen. Tack så mycket. Ja, omsättning och rörelseresultat var båda något av ett bakslag. Nettoomsättningen minskar till 7,4 från 22,7 motsvarande period förra året. Och för rörelseresultatet uppvisat minus 7,7 miljoner mot minus 5,5. Kan du ge oss huvuddragen om varför det ser ut som det gör? Huvudorsaken är egentligen periodiseringsrelaterade där vi fick in ordrar lite senare efter årsskiftet. Och sen självfallet då speglar det ju fortfarande det faktum att vi är exponerade på för få kunder. Och det slår mot våran kvartalsförsäljning. Och det där tror jag vi har diskuterat förut. Och, vi jobbar ju hårt då på att bredda den här kundbasen så vi ska kunna jämna ut den här försäljningen på ett helt annat sätt över tid. Och den stora möjligheten som vi har att göra det är ju när vi nu börjar få igång försäljningen via Nokia som då når ut till väldigt många operatörer på marknaden. Och då räknar jag med att när vi har så att säga rampat upp den aktiviteten att det här kommer att se betydligt jämnare ut över tid. Vi kommer att återkomma till det ytterligare, men om vi tittar på årsbasis då så ser det ju bättre ut. Då ökar ni omsättningen. När det gäller kassaflöde inklusive finansieringsverksamhet så förbättrar ni den siffran. Så utslaget på ett år så är det fortfarande tillväxt och bättre siffror. Definitivt. Precis. Om man tittar på perioden som har varit då så skriver du i rapporten bland annat då att ni ser en ökad marknadspotential i Finland. Men det här är inte kopplat till Nokia. Kan du berätta vad alltså vi jobbar ju i dels egna kanaler, vi jobbar med partners. En partner är Nokia. Visserligen då den absolut största då och där har vi dessutom gjort och fortsätter att göra ett integrationsarbete så att vi kan via Nokia då komma ut med ett fullt ut integrerat system då som är del av deras så kallade Gigabit Connect offering då till marknaden. Så det är ju den stora grejen då. Men vi har möjlighet att jobba lite olika kanaler. Just nu i Finland så har vi jobbat egen regi, egna kanaler. Får vi se i nästa steg, om det börjar bli tillräckligt stort så kommer vi säkert då att ha ett samarbete där också då med någon partner. Men just nu har vi jobbat upp initialt affären med 4 operatörer och vi ser flera då där vi har möjlighet att också starta business då. Finland är intressant nu för att det händer väldigt mycket på marknaden. Och resultatet till trots så tog ni också en ganska stor beställning i USA, Fiberlan, under kvartalet också. Vad kan du berätta om det? Ja, alltså det är ju egentligen Google Fiber då som jag sa initialt här att vi egentligen skulle haft eller räkna med att få redan i Q4 så gick det över i Q1. Så. Just det. Ni har också gjort en större installation i fastigheter i USA tillsammans med Tarana. Vad kan du... Ja, det är också en väldigt intressant marknad då. Då är det inte fibernätverk utan då är det som kallas för Fixed Wireless Access. Det vill säga radiolänknätverk. Vilket man då bygger speciellt i områden som är lite mer glest befolkade. Där det är för hög investering då, eller man kan inte motivera business caset då att bygga fibernätverk, så kör man radiolänk istället. Och där passar vi också väldigt bra in och till saken hör då att just i USA då, så fort man kommer utanför de här storstadsområdena så finns det väldigt mycket FEA-operatörer då. Så att det där ser vi som en väldigt intressant marknad. Tarana är en av flera då visserligen, men en stor leverantör av radiolänknätverk. Så det kan mycket väl komma att bli fler liknande affärer. Om vi går vidare till händelser efter periodens utgång då, så är det ju en Nokia-order på $1 miljon US. Kan du ge oss för information om det här? Ja, alltså pengamässigt så är ju det relativt liten order då, men det är ju ändå tycker jag en väldigt bra signal från deras sida då att vi börjar
så att säga, komma ut på marknaden. Och vi har en pilotinstallation i Taiwan då till exempel. Även om den stora marknaden även i det här fallet ligger i USA. Så det är faktiskt lite kul då att vi får ett referensobjekt i APAC då via Nokia. Så att den här ordern det reflekterar ju egentligen då att vi behöver liksom bygga upp då en tillgänglighet på hårdvara för att man ska kunna få igång en försäljning i nästa steg. Sen förväntar jag mig att när när Nokia snurrar igång den här försäljningen så kommer det att följas av betydligt fler och större ordrar. Vi har diskuterat den här förut och du har tidigare varit inne på att vi skulle se en islossning med det här projektet redan under 2024. Nu om jag förstod det rätt så ser du snarare att det kommer att ge en synbar effekt från andra halvåret 2025. Någonting sånt ja. Och vi lanserar ju nu den första versionen av den skarpa kundmjukvaran nu i Q1 och sen fortgår ju arbetet då med funktionstillväxt i mjukvaran och successivt då så kan vi också adressera fler kunder då beroende på vad de har för krav. Så tanken är ju då att vi ska med den fulla bredden då så att säga kunna adressera alla de kunder som vi vill från och med andra halvåret i år. Just det. Som du var inne på tidigare så har ni drivit många olika projekt för att kunna bredda er kundbas. Ett av de här är ett samarbete med CTI Connect för att leverera bredbandslösningar i USA och Kanada. Vad kan du sätta för färg på den här informationen? Nej, men det är en intressant partner då, som har en bra räckvidd ut på den amerikanska marknaden. Vi var faktiskt förra veckan i USA tillsammans med dem på en mässa då till exempel. Så att vi får ju genom den typen av samarbeten också en helt annan räckvidd ut på den amerikanska marknaden i det här fallet. Och givet då våran egen storlek då, så är det ju så att säga, det är svårt att vara överallt. Ja. Och vi vill inte heller växa våran omkostnad och försäljningsorganisation just nu mer än vad vi behöver för att vi behöver balansera helt enkelt. Då. Så att det passar oss perfekt att jobba med den typen av partners då, som redan har många och långa tentakler ut på marknaden. Och speciellt i USA eftersom vi ser där att där händer det mycket och det är en väldigt intressant marknad för oss. Ett annat sätt att öka sina tentakler det är ju via sin ägarbas. Och den 27 februari så meddelade ni en riktad emission. Kan du berätta om en nya ägare här? Det är en fransk institutionell investerare som heter Eiffel Investment. Så att det känns bra tycker jag. Få in den typen av investerare och visar också på att det finns ett förtroende för bolaget. Sen är det klart att hålla på med emissioner är kanske inte det första hand det som vi vill göra, men ibland måste vi göra någonting och kopplat också då till de här förskjutningarna som vi har sett i uppramplingen av affären då, så var det nödvändigt att göra det och jag tycker att lösningen blev bra. Jag förstår förstås att en del kanske är besvikna då att man inte fick vara med i en företrädare, men totalt sett för aktieägarkollektivet så var det våran bedömning då att det här är trots allt det bästa vi kan göra just nu. Det är ju intressant och nyttigt att kunna få in en ny stabil ägare. Kommer de att komma in på topp 10-listan? Ja, det kommer de att göra. Och den här kapitalinjektionen, kommer den att räcka nu för att ta er vidare in till de finansiella mål som ni har lagt fram? Det är absolut planen, så ska det vara. Vi kan väl dra de finansiella mål som ni har då på en horisont på 3 till 5 år. Att ni ska ha minst 50% i årlig organisk intäktstillväxt. Och ni ska ha ett positivt operativt kassaflöde och en EBIT-marginal på minst 10% från och med 2025. Ja. Och du känner dig konfident med att det står vi fast vid, och det är ju självfallet också kopplat då till den här försäljningsökningen som i hög grad också förväntas komma via den här
det här samarbetet med Nokia då, självfallet. Mm. Men just nu så ser jag väldigt positivt då på att det ska vi kunna gå i land med, absolut. Om vi går över lite mer till bolagsstyrningen då, så fattade ni för ett antal år sedan ett strategiskt beslut rörande er supply chain. Ni flyttade produktion från Kina till Vietnam. Kan du berätta lite om varför ni gjorde det här och vad du ser för effekt idag? Ja, alltså vi såg ju väldigt tidigt då att även om det finns många intressanta marknader så rör det på sig ganska mycket då, speciellt i USA. Och det verkar finnas en mognad då som är lite högre än många andra marknader att börja ta in våran typ av lösning. Så det här sammanföljer redan på den tiden att USA hade infört tullar då som också omfattade våra produkter från Kina till USA. Så vi tog ett strategiskt beslut då, som du säger, att vi ska flytta ut ur Kina, och det kan låta trivialt om det var ett 2-årsprojekt, och nu har vi satt upp den här nya supply-kedjan. Vi har en ny partner, ny fabrik i Vietnam, och vi har kvar våran nuvarande partner också i Sverige då. Sen vet man ju inte idag då hur, just när det gäller handelshinder då, hur det kommer att utvecklas framåt då. Men min bedömning i alla fall att relativt sett så bör det vara bra att vara utanför Kina just i den här aspekten då. Det kan man nog anta. Ja. Tror jag. Har du något annat att delge utifrån bolagsstyrningen som ni jobbar med framåt? Nej, vi har ju byggt upp organisationen. Vi gjorde ju de här normala certifieringarna då, till exempel förra året. Så vi har ju satt upp en helt annan struktur i bolaget än vad som fanns tidigare då. Så att och det är också självfallet en del i den kravbild som kommer bland annat då från när man jobbar med större spelare som Nokia då. Att det är väldigt mycket som man behöver vara compliant med, som vi tidigare inte, just nu i alla fall, behövde vara. Så vi har jobbat ganska mycket då med att just sätta en bättre struktur, sätta in resursförstärkningar, kompetenser där vi behöver, och helt enkelt jobba på ett mer strukturerat sätt, och också då passera de här diverse auditerna som följer av det här. Så det har vi gjort. Tack Jörgen, då var det alla mina frågor till dig idag. Det ska bli superintressant att följa era kommande kvartal här. Tack så mycket. Tack så mycket.